Nej, men Micke, hur gör du när du hanterar invändningar? Finns det någon sån här teknik du brukar använda typ? Eller? Invändningar, det säljer ju otroligt kul om man släpper invändningar. Mm. Men de kommer ju i alla samtal och de behöver ju inte komma för att folk inte vill köpa, utan de kommer ju i de allra flesta fall så kommer de för att kunden har inte riktigt förstått fullt ut varför han eller hon ska köpa. Varför är det här så jäkla bra? De är inte övertygade. Och då ställer man frågor. Det är som, vi ställer ju korkade frågor ibland. Jag kan gå in i en elektronikbutik, jag kan gå in på MediaMarkt och så ska man köpa en pryl och så man säger, ah, men är den här verkligen bra? Ungefär som folk säger, så, nej den är skit, det är därför vi har den på hyllan. Vilket är en så idiotisk fråga, jag hör ju när jag själv ställer den. Men man vill bli övertygad. Så när man sitter med kunder och säger, ja ah, men är det inte lite mycket pengar det här? För en utbildning eller vad man nu säljer för någonting. Är det inte lite dyrt för 50 000 för en dag som du tar? Det är lite mycket pengar, eller hur? Nej. För man vill bli övertygad. Nej, det är inte det. Okej, då kan jag köpa. Så det är dumt. Man ställer korkade frågor. Bara för att man vill bli övertygad. Mm. Och då vill man ju också tillhöra. Man vill inte göra bort sig. Man vill inte köpa någonting som någon dag efter säger bara skräp. Jag hade en kollega, vi drev bolag i 15 år. Och så köpte han en Ford Ka. Det är den som den existerar längre. Dagen efter han hade köpt den så hade några av säljarna lagt sådana här råd och rön. Sämsta bilköpet du kan göra. Köp en Ford Ka. Och han hade stått och snackat om den här för en hel dag först. Och du vill inte ha det. Du vill inte ha någon som säger, du kan köpa den för halva priset på Ikea. Vad sa man, köpt något bord eller liknande. Så man vill ju höra att tillhör den gruppen som gör rätt. Man vill inte bli utpekad, så man vill bli övertygad. Så hantera invändningar handlar mycket om att folk saknar information. De flesta säljande lägger sig ner och dör. Gud vad jobbigt, en invändning, de vill inte köpa, de hatar mig. När det egentligen är en fråga, hej, kan jag få lite mer information så kan jag ändra mig. Men just nu tycker jag att det känns för dyrt, eller vi har inte tid, eller massa sådana grejer. Det är som en utbildning, bara, nej men vi har inte tid, men vi kan inte plugga försäljning varje dag. Så det är klart du kan. Så här måste man ju som säljare, istället för att backa, ta två steg framåt. Och det man gör det är att man kommer med brygga. Lång story kort, men istället för att säga så här att ja, nej, du förstår inte, du har fel, du är lite korkad. Det är inte så jäkla bra att säga. Så säger man, vet du vad? Alla tycker som du, nästan alla säger samma sak. Det är för dyrt, man har inte tid. Och ändå så köper de. Så det som händer är att kunden, ja vad bra, det är fler som tycker som jag. Man ingår i ett större gäng människor. Det känns tryggt och det känns bra. Och den större gruppen säger samma sak. Och de köper, det hade man inte räknat med. Och fasen, nu måste jag börja tänka om. Det gick inte att komma undan genom att säga att det var för dyrt eller vi har inte tid. Utan de som säger det är de som brukar köpa. Okej, varför köper de då? Och kunden kommer lyssna. Så hantera invändningen. Det är en brygga från invändningen till att få börja sälja igen. Och då kan man börja sälja och då kan man börja komma med bra argument varför de ska köpa. Trots att de tycker att det är mycket pengar eller att de inte har tid alltihopa. Men man hamnar i en grupp. Det känns tryggt, det känns bra. Det är ingen som kommer peka ut mig för att jag har köpt den här där jag kunde köpa den på ett bättre ställe. Billigare pris, smartare, någon annanstans. Jag kommer inte göra bort mig. Och de allra flesta, de är livrädda för att göra bort sig, för att köpa fel. Och sen har man entreprenörerna, supersäljarna som inte bryr sig om någonting. De kör sitt race och det är därför de är framgångsrika. Mm. För att de vågar stå ut och vågar gå sin egen väg. De som vinner OS och VM och alla de här, de kör inte som alla andra. För då skulle de aldrig vara där. Men de flesta vi säljer till, de är lite mesiga. De vill ha trygghet långt innan att de vill ha någon som kan peka ut dem för att de gjorde fel. Så därför gör man på det sättet. Det är ju så intressant, för det är verkligen som... Jag brukar tänka exempelvis med varför köper alla iPhones. Jag kan tänka mig att det är väldigt få egentligen som går efter tekniska specifikationer. Det är väl mer också för att tillhöra en viss grupp. Ja, men det är klart man köper tillhörighet. Ja. Jag brukar kalla det för att man snyltar renommé. Ja. Jag lägger mina föreläsningar på fina ställen som Operakällaren och schysst, för då tror jag att jag är en sån där som är som de som går på Operakällaren. Ja. Och så kommer kunderna tycka mycket roligare att gå dit. Man snyltar renommé. När det gäller iPhone så jag har en son som han blir förbannad varje gång han kommer hem med en ny iPhone. Alltså. För han kör ju Samsung och det är bättre kamera, det är bättre prestanda, bättre batteritid. Han sa, du är dum i huvudet.
Fast jag älskar ju min iPhone. Så det är ju, vi som köper iPhone är ju lite coolare, vi är ju lite smartare, lite vassare och sådär. Och så tillhör man den gruppen. Mm. Så man köper, det är ju som när folk köper märkeskläder. Mm. De görs i samma fabrik som där du kan köpa t-shirten för 200 spänn. Och så samma sömmerska eller person som gör t-shirten, fast du går ut genom andra ingången och hamnar hos Dior. Ja, då plötsligt så kostar den 2000 spänn. Eller Philip Klein för 8000 spänn. Mm. Och så slänger vi på lite glitter och grejer också. Men det är ju inte så att den är 40 gånger bättre. Utan jag köper med till en tillhörighet. Vi som har Philip Klein, vi är lite coolare, lite ballare. Så får vi en dödskalle på magen och så kan vi se lite tuffa ut. Mm. Och en på H&M, ja, men då får du hänga med H&M-gänget. Och det är inte riktigt samma människor. Det är olika tillhörighet. Och du köper ju... Det är spännande när folk säger att ja, men det är lite för dyrt och de kommer inte köpa det för det är för mycket pengar. Tvärtom, folk köper oftast en tillhörighet, en klass över det man har råd med. Man åker på lite dyrare semester än vad man har råd med, så man måste ta det på avbetalning. Man köper lite dyrare kläder än vad man egentligen har råd med, för man får käka billig mat för man har köpt en Philip Klein-tröja. Man köper en bil som man måste ta på avbetalning för man har inte råd att köpa den egentligen. För att den är lite färsigare och bättre och allt det här. Istället för att spara upp pengarna, men de har inte tid med. Så man köper sig, tvärt emot vad många tror, att man ska köpa billigt. Så köper man maten på saluhallen istället för på Lidl. Ja. För att det är vi som köper på hallen, vet du? Det är lite skillnad. Vi vill ha kvalitet. Det är en viss typ av människor som köper där. Och de vill jag tillhöra. Ja. Vilket är ju galet, för alla vet ju att det är ingen som har mycket pengar som går omkring med kläder med en logotyp på magen. Nej. Utan de köper en kavaj för 25 000 utan några lappar. Ja. Så det är en helt, vi är ju torsk när vi gjorde det. Och det är ju, men jag har varit där också. Man säger, ah, känns lite bra. Man har en schysst liten bosskostym så där. Men det är ju inte det coola. Nej. Så det är, men det kan man nyttja. Och vi blir ju nyttjade som kunder, inklusive säljare. Vi älskar att köpa. Har vi en duktig säljare på andra sidan så köper vi som varje dag i veckan. Vi sitter inte och säger, gud, nu kommer man med säljtricks och någonting. Tvärtom, vi älskar det. Bara, gud, vilken bra säljare. Nej. Och så köper man. Vilket är ju... Vi åker dit varenda gång. Mm.